Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Anna, vad säger du om säsongsinledningen? 5 segrar på 5 matcher. Jo, men jag tycker den har varit bra. Kanske inte har varit nöjda med vårt spel i alla 5 matcherna, men jag tycker att helgen som var här nu tog vi ett steg åt rätt riktning och det är vi nu väldigt nöjda med. Och vad hade du velat göra bättre med laget? Nej, men vi vill komma lite mer på insidan och sätta våra lägen och sådana här grejer. Och, helgen blev en del mål så det är klart att vi är nöjda med det, men vi är samtidigt väldigt drivna och vill alltid göra det ännu lite bättre. Och för egen del, du tycker att det funkar och du spelar med Hirikoski? Jag tycker att vi tar steg för varje match också. Och, vi har snackat om det, vi är ganska nöjda med vårt spel här nu de senaste matcherna. Och vi ser fram emot att se vad vi har ännu mer att utveckla. Bra inramningar på hemmaplan, framförallt i fredags. Ja, fantastiskt. Jättemycket folk på läktaren. Det är alltid roligt att spela här på hemmaplan. Och man känner verkligen att man har stöd i ryggen från alla fans. Så att, det är det bästa vi vet. Och som du sa tidigare, målfest mot AIK. Ja, precis. Och jag tror att det var ganska många olika, 9 olika målskyttar tror jag. Så att, väldigt kul att det kommer från olika klubbar. Och nu åker ni söderut för dubbla matcher och det blir första gången att möta Frölunda i SDHL. Hur känner du kring det? Spännande för min del att få åka hem såklart och se vad de har fått ihop här från förra säsongen. Och vad tror du att det kommer bli för fredagsmatch? Jag tror att den blir fartfylld. Den kan nog bli ganska fysisk också. Båda lagen har väldigt duktiga målvakter dessutom. Så att, det ska bli spännande att se. Som du nämnde, du kommer där nerifrån och du har fixat lite extra stöd och lite annat fix inför matchen. Ja, både jag och Frida har inte jobbat hårt, men vi har allt försökt att få dit nära och kära och alla vi känner. Så att vi hoppas att vi får ett stort Luleå-stöd där nere. Och dessutom så kommer ni besöka din moderklubb. Ja, precis. Vi har isvärmning här i morgon fredag på morgonen. Det ska bli jättekul att få komma hem där och se om det kan komma några flickor som får lite ledigt från skolan också.